Idag är min gäst Mikael Damberg, riksdagsledamot för Socialdemokraterna sedan 2002. Han är gruppledare i riksdagen för Socialdemokraterna och har även varit ordförande för SSU. Mikael var ett av de namn som florerade i diskussionen om vem som skulle ta över som partiledare efter Mona Sahlin. Han är gift, har två barn och kommer från Solna. Välkommen hit, Mikael. Tack ska du ha. Jag tänkte fråga dig om du anser att du har makt. Ja, det tror jag man måste säga att jag har. Jag är en av 112 socialdemokratiska riksdagsledamöter, jag är gruppledare, jag sitter i Socialdemokraternas verkställande utskott. Jag har varit med i politiken ganska länge, så att jag känner nog att jag kan påverka i alla fall Socialdemokraternas debatt och diskussion och vara med i den. Och det, det tycker jag är viktigt att göra som politiker och försöka påverka samhällsutvecklingen. Så att du har makt via ett parti kan man säga? Ja det tror jag, mm. och, och kanske också i viss mån när man är med och sätter en diskussion och en debatt i samhället, när man har lyft fram ett förslag som andra partier diskuterar, så känns det också som att man kan ha en viss inflytande på samhällsutvecklingen. Men är det någonting som är, ligger i botten till varför du är engagerad politiskt? För att du vill kunna ha den här makten att påverka? Jag tror att äh, Från början tänkte man inte alls så. så från Nej. början när man engagerar sig så mm. liksom, känner man ju liksom att man, man såg världen i lite nya ögon. När man mm. börjar tänka politiskt, man funderar på varför är det så här? Behöver mm. det vara på det här sättet? Går det inte att göra på ett annorlunda sätt? Mm. Och den nyfikenheten och den lite grann Känslan av att det måste gå att göra bättre än så här och framförallt hur jag växte upp i, i Solna och jag började fundera över liksom orättvisor i samhället, varför det såg ut som det gjorde. Då kände jag att jag, jag borde kunna hjälpa till och göra någonting. Och så. Sen långt senare förstod jag att för att åstadkomma förändringar så behöver man ofta politiska beslut och då måste mm. man ha makt för att kunna sätta kraft bakom de orden och då måste man tillhöra ett parti som får, vinner val, som får möjlighet att påverka och som kan driva på utvecklingen i samhället. Mm. Är det då svaret på just varför du har valt att engagera dig partipolitiskt? Man kan ju tänka sig att man engagerar sig på, på alternativa sätt. Jag blev, från början var det nog en, en slump jag, jag kommer från en familj där, där både mamma och pappa har varit politiskt intresserade och engagerade på olika sätt. Och de försökte få med mig i, i, i socialdemokratin, Unga Jag fattade ingenting och det, jag tyckte det verkade jättetråkigt. Men Sen när jag själv valde väg senare i gymnasiet, det var inför valet 88 när mm. rikspolitiker kom till skolan och det visade sig att det fanns ett antal unga människor som satt längst fram, ställde de svåraste frågorna till de här politikerna som kom dit. Och de kunde så otroligt mycket och jag blev så imponerad. Tänk att man kan vara med och påverka liksom de som kommer hit som sitter i riksdagen och de får svåra frågor som de mm. knappt kan svara på. Och det visade sig att de tillhörde den lokala SSU-klubben och hade kunde väldigt mycket om samhället och hur man kunde formulera sig för att få med sig andra. Och så där. Och det, det lockade mig i alla fall att vara med och göra skillnad i världen och försöka putta samhället i, i lite mer rättvis riktning, att göra lite mer jämlika förutsättningar för, för alla barn och ungdomar som växer upp, inte bara i Sverige utan runt om i världen. Och det där fick mig igång i mm. politiken, så att, ja. då tänkte jag inte på det. Men, mm. men, men makt är viktigt, jag tror mm. att Mona Salina har sagt det någon gång. Mm. Om man ägnar sig åt politik och inte vill ha makt, då har man inte mm. förstått vad politik handlar om. För Politik handlar om att få makt eller sätta makt bakom orden för att åstadkomma en förändring. Mm. Och just att där det finns politik brukar man också säga, det är ju, har ju med makt att göra också, just eftersom det också är åsiktsskillnader. Och någon måste ju vara den som bestämmer. Mm. Men, Men det är ju inte bara politiken som bestämmer. Det finns ju många mm. andra krafter som bestämmer utanför politiken. Mm. Och det är väl en av socialdemokratins uppgifter är ändå mm. att försöka visa att det är viktigt att engagera sig, att det är viktigt mm. att rösta, att det är viktigt med fackföreningar och andra liksom miljöorganisationer, att det spelar roll för det politiska mm. samtalet. För är det bara en samhällsutveckling som bara rullar på, mm. då finns det risken att den går i, i en utveckling som vi faktiskt som människor inte tycker är bäst. Så Man mm. måste engagera sig för att åstadkomma förändring. Jag tänker, du nämnde lite där om din, din uppväxt och sådär. Kan du berätta lite om hur, hur växte du upp? Båda dina föräldrar var partipolitiskt aktiva. Ja, eh, pappa jobbade med, liksom, han var kassör i, och, och så. jobbade så med ekonomi. Eh, och, och var, sen gammalt fick jag reda på efter när jag växte upp, mm. då hade han varit ssu och engagerad och sådär. Och, så där, så att, mm. och på, väldigt politiskt aktiv. Mamma var ju aktiv i fritidspolitiken under hela min uppväxt. Mm. Satt i både fullmäktige och nämnder i sådana kommun och sådär. Och, och, och så, så jag, jag kom från ett hem där man diskuterar politik men jag när jag var ung så tyckte mm. jag inte det där var särskilt lockande. Det var först när man blev lite äldre och började fundera över hur samhället fungerade som som jag fick för mig att, ja, det där var nog ganska spännande och viktigt. Men mm. att ägna sig åt. Men Hade det varit okej okay att du hade valt ett annat parti? Ja, jag vet inte. Jag, jag har inte prövat det. Nej. Men jag, de, har inte, de försökte få med mig någon gång i öarna, vet jag, när jag var Örnar, men jag förstod aldrig poängen. med det där. Så Nej. Att, men Mer påverkan än så liksom, mm. var det ju inte från deras sida. Men man påverkas ju alltid mm. tror jag, av sina föräldrar, och av släkt och vänner och, mm. och folk som står en nära, värderingsmässigt. så mm. det har nog kommit med modersmjölken. Mm. Eh, faktiskt att det finns några värden som, som människor också måste slåss för att de mm. inte kommer automatiskt mm. utan man måste engagera sig. Eh, din mamma kommer från Finland. Talar du finska? Ej på suomi. Eh, nej men jag <laughs> förstår en del faktiskt. Ja. Eh, jag tillbringade ganska mycket somrar i Finland. Mm. När jag var liten. Men mina kusiner som jag lekte mycket med där och min mormor, de talar mycket bättre svenska än vad jag talar finska. så mm. att Det var ju mest så att vi talade på, på, på svenska med varandra. Mm. Men, men jag hörde mycket finska och har snappat mm. upp en del. så Jag, jag gick på eh, hemspråk också. Jag tvingade Aha. min mamma. att, mm. Hon förstod inte varför. Det mm. var nog mot reglerna. Men jag, jag krävde att få lära mig hemspråk eftersom mamma Aha. talade finska en del med sina vänner och, ja. och släkt och vänner. Och så, så att, men det satte sig aldrig att jag kan språket. Mm. Däremot, så hela det här med Finland har ändå påverkat mig lite grann. För det, min mamma kom till Sverige första gången när hon var fem år, mm. som krigsbarn. Eh, mm. Sattes på tåg från Helsingfors. Eh, förstod först inte riktigt varför. Att hon trodde att hennes mamma tyckte att hon hade varit olydig. Och så fick mm. hon åka tåg upp genom hela Sverige, lämna tåget för bombningar och så där. Mm. Och kom till Sverige i ett par olika omgångar och, mm. och sen reste tillbaka. Och, Hela det där med både kriget men också fattigdomen i Finland mm. Även om inte jag tänkte på det när jag växte upp så förstår jag att det har präglat varför mamma tyckte det var så viktigt att jag tog examen på universitetet. Mm. Jag är den första i min, liksom, min släkt som har fått ut en universitetsexamen. och så, mm. Det var jättestort för henne därför att hon fick inte ens gå vidare på gymnasiet ordentligt och få en yrkesutbildning mm. som hon hade velat ha därför att mm. hon var ju den smarta mm. av syskonen. Mm. Men de hade inte råd att alla pluggade vidare och sådär. Så det, mm. det har funnits där under ytan utan att jag riktigt har kunnat mm. se jag det. Förstår. Du, jag tänkte fråga dig vad du ser som de största problemen i samhället idag? Jag tror att om man tittar på samhället i stort så, så, så finns det en växande klyfta. Alltså det, man ser att samhället drar ihop sär, att det blir lite hårdare. och Det har att göra med ett par förändringar. Det första är arbetslösheten som har bitit sig fast på historiskt sett jättehöga nivåer för Sverige. När jag växte upp och så var ju liksom 8 arbetslöshet i mm. Sverige, det var nästan otänkbart. Det var liksom inte det var inte Sverige. Mm. Det är något annat. Och vårt välfärdssamhälle är liksom inte uppbyggt för en så här hög arbetslöshet. Och då vet vi att det rör sig mycket. att det är Många mm. som får jobb varje år, men vi ser en allt större grupp som hamnar utanför och vid sidan av. Långtidsarbetslösheten mm. biter sig fast. Ungdomar, många av dem som saknar gymnasieutbildning hamnar ohjälpligt nästan vid sidan av. Och det här drar isär samhället, skapar väldiga konflikter, men det skapar också en oro och en oh, känsla av att man inte är med, som också tror jag gynnar extrema krafter i Sverige. Och den andra stora utmaningen tycker mm. jag, det är svensk skola. Mm. Som har stora problem, haft under en längre tid, men vi nu har haft Pisa-undersökningen senast, visar att vi är det OECD-land där resultaten sjunker snabbast. Mm av alla OECD-länder mm. och att klyftorna växer väldigt mycket mm. i svenskt utbildningssystem. Samtidigt som vi säger vi är på väg in i ett kunskapssamhälle, vi är i mm. en globaliserad ekonomi mm. där vi ska konkurrera med andra länder om kunskap, forskning, innovation. Mm. Och så mm. själva grunden för det här, skolans system att fånga upp alla människor, misslyckas. 12 000 elever lämnar skolan, mm. grundskolan, utan att ha formell behörighet att komma in på gymnasieskolans mm. nationella program. Mm. Det, det, det här är, jag tror att det skakar om vår bild av Sverige. För det, här, det här är en stor utmaning för vårt land. Mm. Vad ska man göra åt det? då? För Just det här med skolan, till exempel. För Där kan jag och säkert många andra också ställa oss frågan hur, hur långt ifrån ligger ni varandra egentligen, Socialdemokraterna och alliansen primärt, då, i, i skolfrågorna, mm. I sätt till vad man vill göra åt Man kan ju svara problemen. på två olika mm. sätt. Mm. Om jag börjar på det första sättet mm. så tror jag att vi faktiskt efter att ha haft ganska mycket forskning globalt sett, som, som också vi har tittat på andra länder mer i, i, i forskningssammanhang. Sverige har via Skolverket också försökt titta på vad är det för orsaken till att resultaten sjunker? Eh, och det är ganska samstämmiga rapporter, alltså det mm. finns ganska mycket liknande analyser av vad, vad som kännetecknar vårt skolsystem idag. Så jag tycker att vi har mer en gemensam analys av en del problem i skolsystemet mm. än vi vi haft tidigare, vilket vore bra tror jag. För då kanske partierna kan enas om vissa saker för att skapa långsiktighet. Så det kanske vi är lite närmare varandra nu därför att det finns mer forskning som visar vart vi är på väg någonstans och också vad som ger resultat. Mm. Däremot när det gäller praktisk politik så står vi ganska långt ifrån varandra, av två saker skulle jag vilja säga. Mm. Det första är att vi har en skolminister mm. som gillar konflikt. Mm. Han älskar de enkla lösningarna. Mm. Kör gärna fort och dra från höften och leverera en one-liner. Mm. Vi tycker det är ganska problematiskt att ha den attityden till skolpolitik, för det är så långa tendenser. Vi måste, mm. ha, måste bygga på forskning, måste bygga på det vi vet ger resultat, mm. inte bara ha ha en bra sägning Aktuellt, det mm. räcker inte om man ska vända svensk skola. Det skapar en del spänningar i mm. skolpolitiken, Jan Björklund nästan som person. Men det andra är också att regeringen har valt att prioritera bort skolan. Mm. Vi tycker ju att under de här snart åtta åren så har regeringen lagt oerhört mycket mer kraft på att sänka skatter än på att investera i skolan. Mm nu senast, bara den senaste budgeten, så väljer regeringen 20 gånger mer satsningar på skattesänkningar än på mm. skolsatsningar. Mm. Och vi kan inte förstå hur man kan göra de prioriteringarna med de utmaningar svensk skola står inför. För att tittar man på vad som måste göras, mm. så måste man investera i det som faktiskt gör att läraren får mer tid med eleverna. Vi vet av skolforskning att, då, att det är läraren som är nyckelpersonen i skolan, inte skolsystemen så. Då måste man mm. avlasta läraren genom att ta bort en del administration, ta bort en del eh, uppgifter som de inte ska göra för att de ska kunna ägna sig åt att förbereda och utveckla sin undervisning. Och mm. då säger vi mindre skolklasser, mm. kostar pengar, måste man investera i för de små barnen mm. för att ge mer tid mellan lärare och elev, så att det också blir en mer dräglig förhållande mellan lärarna. Mm. Men också investeringar i läraryrket status och utveckling. Mm. För klarar vi inte att skapa en annan dragningskraft i läraryrket långsiktigt, mm. så kommer vi inte klara det här. Och den tredje prioriteringen är skolsegregationen som drar isär. Och mm. där regeringen har gjort väldigt, väldigt lite för att motverka de ökade klyftorna i skolsystemet. Mm. Och det säger Skolverket idag, att en av de avgörande faktorerna varför vi sjunker, det är att likvärdigheten håller på att urholkas. Mm. Och, eh, Hur motverkar man det då? Ja, man måste göra det mer konkret. Vi väljer till exempel att rikta satsningar på de skolor som har största utmaningar. Mm. Vi väljer att föreslå att det karriärsystem som lärarna nu utvecklar, mm. att man faktiskt också ska bygga in där att de lärare som jobbar på de skolor med tuffast utmaningar också får högre löner och kan göra en karriär på det mm. sättet för att sprida kunskap. Eh, vi gör det genom att säga att kommunerna måste fördela sina resurser efter elevernas behov. Så Det, det finns ju ett antal sådana här saker som både handlar om lärarna, som handlar om resurser, mm. men som också handlar om att ge dem kommuner och de skolor som har tuffast förutsättningar bättre mm. förutsättningar att lyckas. Mm. Men man gör det inte genom att införa ett rutavdrag för läxhjälp mm. för de som har råd att göra ett skatteavdrag. Istället, då, istället måste man ge alla elever som behöver läxhjälp mm. den garanterade rätten, till exempel. Ett sådant mm. exempel där de ideologiska skillnaderna i svensk skolpolitik blir tydlig. Mm. Hur kan man bygga upp hjälp i skolan kopplat till ett skatteavdrag, mm. där bara de som har högst inkomst mm. kan få ut något av det? Det är feltänkt och det drar isär det svenska skolsystemet. Så att i de konkreta förslagen, om man tittar på dem, så ser man att det finns skillnader mellan er och alliansen? Det finns mm. det, framförallt mm. i ambitionsnivå hur mycket skattepengar vi är beredda att satsa på skolan och mm. investera i skolan. Men också ett antal av de här ideologiska skillnaderna som handlar om att, all, att bidra till likvärdighet mm. och ge alla förutsättningar att lyckas. Mm. Men sen finns det också likheter. Alltså, det är inte bara vi som talar om lärarna. Mm. Regeringen gör en del investeringar i läraryrket också som är bra. Vi mm. toppar det med en del insatser. Så jag vill säga det att vi har också försökt få skapa lite mer långsiktighet kopplat mm. till betygssystemen till exempel, där regeringen valde att ändra betygssystemet eh, och få ner betygen i årskurserna till årskurs 6, mm. man börjar med betyg då. Och det gjorde vi en överenskommelse med dem för de hade problem med att få igenom det här i riksdagen. Så. Mm. Så Låt oss skapa långsiktighet i det här. därför Betygssystemet tjänar inte på att vi ändrar var fjärde år och river upp. Vare sig för eleverna, lärarna eller för näringslivet kommer mm. att begripa det här. Men då är det också viktigt att man också skapar långsiktighet. Nu vet mm. jag att flera borgerliga partier igen vill riva upp mm. och ändra betygssystem och vi ser jätteproblem med att betygssystemet inte är likvärdigt idag. Mm. Att lärarna inte har lärt sig sätta betyg enligt de nya direktiven. Då kan man inte börja Mm. en ny reform av betygssystemet innan mm. de gamla satser så att vi hoppas på en mera samling. Vi har sagt att vi skulle behöva en skolkommission i Sverige. Mm. Där man har forskare, experter, inte bara från Sverige utan från andra länder som är med, både drar en analys och hur mm. kunde det bli på det här sättet. Men också föreslår insatser där man går framåt. Och man knyter de politiska partierna till den här kommissionen. För att också i vissa frågor faktiskt få lite mer samstämmighet. Mm. För vi har lärt oss det av andra länder som har lyckats vända en sån negativ trend. Mm. Har ofta lyckats få ihop politiken, inte på alla punkter, men kring vissa spelregler mm. och viktiga frågor. Men eh, jag tänker där med Jan Björklund. Då. Är det, är det, tror du att med en annan då, eh, utbildningsminister så skulle det vara enklare? Nej, jag vet inte. Jag kanske, mm. Björklund kanske kan ändra sig. Mm. Ehm, <laughs> man vet ju aldrig. Men, mm. men, men, och han har gjort någon uppgörelse. Till exempel mm. har vi haft eh, lite kring betygen men också friskolorna där vi ändå har gjort en del överenskommelser med varandra för att skärpa upp det här regelverket. Mm. Men, men han, har ju, han har ju en egen stil i skolpolitiken mm. där han tror att han vet det bästa i alla mm. frågor. Och det tror jag att det är dags att börja säga att det är lärare rektorer där ute som gör jobbet. Mm. Och de måste både få spelregler som är schyssta, men de måste också bli erkända att de faktiskt är experterna. Att vi mm. som är skolpolitiker och engagerar oss i skolfrågorna kan inte lägga oss i allting, Nej. för då kommer det inte bli bra. Mm. Att professionen får komma ja. till mm. Jag tänkte äh, fråga dig lite här. Det, det är så att när man hör talas om dig eller läser om dig så beskrivs du ofta som en så kallad högersosse. Vad betyder det? Ja, du får du fråga de som beskriver <laughs> det. Men du kan ju inte vara helt främmande för epitetet? Nej, men jag, nej det är klart att det, det är ju ofta så att socialdemokrater ska sättas etiketter på mm. hur man är och så. Och jag tror att det där mer är, är folk utanför än innanför som, som mest engagerade i det. Därför att just nu beror ju jag tror att jag är präglad av att jag kom från Stockholmsregionen. Jag är mm. uppvuxen i, i en del av Sverige som har en del andra utmaningar. Eh, mm. där, där det är ganska naturligt att vi har valfrihet, där vi har många saker att välja mellan mm. och så. Sen har jag valt att engagera mig i till exempel mm. näringspolitik, småföretagande, för vi vet att det är det en av nycklarna till att vi kan skapa många nya jobb och så. Och då finns det de som säger att det där är höger och vänster mm. men jag, jag kan inte se... Och, jag kan inte se någon viktigare fråga för arbetarrörelsen och, och vänstern i Sverige än att bekämpa arbetslösheten. Mm. Så alla vi som engagerar på alla olika sätt för att få fler jobb och få ner arbetslösheten, det är ju vår stora uppgift tror jag som, som socialdemokrati. Stefan Löfven brukar säga det, han, mm. han valde ju jobben som sin viktigaste fråga när han blev partiordförande, och han brukar säga att är, kampen mot arbetslösheten och för full sysselsättning, det är socialdemokratins DNA. Mm. Därför att misslyckas med jobben som drar samhället isär. Mm. Men det är också frågan om, om klyftor i samhället, det handlar om liksom maktbalans mm. i samhället. Har vi väldigt hög arbetslöshet så täcks fackförbund tillbaka mm. och kan inte ställa krav på mm. löner och villkor och sånt där. Så det hänger ihop med så mycket men också människovärdet om mm. man saknar ett jobb så känner man sig ganska underlägsen. Mm. Man har inte den här friheten med sin egen lön, stoltheten att kunna gå till jobbet. Mm. Så att Jag tycker det där är lite förlegat när mm. man talar om det. Men det, det var ju För några år sedan så var det ju i alla fall utåt sett en, ganska infekterat i socialdemokratin med konflikter och som mm. då på sätt och vis kanske definierades som höger-vänster. Men hur är, hur är stämningen idag? Ja, det är väldigt stor skillnad. Mm. Och, inte minst Stefan Löfvens ledarskap tror jag bidragit till det. Han kommit in och det var många som räknade ut för socialdemokratin för två år sedan, så mm. hur ska ni ta er tillbaka? Ja. Och vi har gjort en enorm resa ihop. Och jag vill verkligen betona att Stefans mm. ledarskap betyder väldigt mycket, men vi har gjort det tillsammans. Mm. Det, det är en helt annan stämning, väldigt mycket mindre av såna interna bökigheter och positioneringar och så. Mm. Mycket mer fokus på vad måste vi jobba med, politikutveckling? Hur ska vi dra våra egna läxor? Mm. Eh, att politik både handlar om att kritisera de som har makten eller de som sitter i regeringen. Men minns lika mycket om att utveckla oss själva. Mm. Hur kommer vi på nya förslag kring jobben, kring skolan, hur håller vi tempot uppe kring det här? Och och, och det har blivit, när vi väl har börjat jobba på det sättet, så har folk tyckt att åh vad roligt, det här, det här är en helt annan sak. Mm. Så att vi, har, vi har gjort en enorm resa under de här två åren, mm. så att, det är mycket mindre sånt idag. Mm. Faktiskt. Min, mm. Och jag är ordförande för riksdagsgruppen. Mm. Det fanns ju tider ja. när det alltid diskuterades att riksdagsgruppen kunde inte bli överens, det var väldigt stora konflikter och det läckte från riksdagsgruppen. Mm. Det har vi ju knappt någonting alls mm. av idag och, och det tyder väl på att vi har pratat igenom vad vi tycker är viktigast. Mm. Och det kanske har göra, vi kanske har lärt oss lite av valförluster också. Mm. faktiskt. Ja, kan det vara en ren överlevnadsstrategi? Att nu vill vi vinna valet, då kan ja. vi inte hålla på och bråka? Jo, både det, mm. men också det att, jag tror att många fick upp ögonen för, för, efter förra valet när, mm. när man ställde frågan till väljarna så här. Vad var Socialdemokraternas viktigaste fråga de drev i valrörelsen? Mm. Och så fick väljarna svara. Och de svarade inte jobben, de svarade inte skolan, de tar inte sjukförsäkringen, mm. de svarade inte pension. De svarar vet inte. Nej, ja. Och då är man ju inte, mm. då förtjänar man inte vinna val. Nej. Eh, och då har, har vi valt att diskutera, vad är de viktigaste frågorna i vår tid? Och då har vi ju landat kring jobben och skolan, mm. som de två övergripande frågorna och prioriteringarna för oss. Mm. Och när vi väl har gjort det, då kan alla spela med. Alla kan vara med och driva på. Och vi, det känns som att vi bär det här tillsammans. Mm. Och då, då funkar det väldigt bra. Mm. Det är inte så kontroversiella frågor i och för sig, sättet, att de flesta ser väl att det är de frågorna som är viktigast idag. Mm. Ja, ja, men det, ja, vi, ja. Har, vi har ju ingenting emot att de två viktigaste frågorna för väljarna Nej. är jobb och skolan. vi valde det för två år sedan ja. ungefär att vi skulle prioritera det. Mm. Därför vi såg att det var en samhällsförändring. Och det kanske också visar på en viss mognad hos oss, att vi, inte bara väljer det som står i tidningen idag, Nej. utan funderar på vad är på riktigt stora utmaningar för samhället. Och Då tror jag att många känner i magen svensk skolas utveckling det avgör väldigt mycket, inte bara hur det går för mina ungar i skolan, utan mm. hur Sverige som nation kommer klara sig framöver. Mm. Mm. Ehm, då, om man då backar tillbaka till den här tiden när det var väldigt rörigt och oroligt. Ehm, och Det var ju då efter valet 2010, och Mona Sahlin avgick och vi ska hitta en ny partiledare. Eh, ditt namn florerade ju där i spekulationerna om som partiledarkandidat tillsammans med några andra då, när, efter Mona Sahlin. Vad tänkte du om det? Och, och Var det här någonting som du ville, då, att bli partiledare? Det var en väldigt rörlig tid. Och det mm. viktigaste för mig och för många då- var att vi skulle liksom komma igen efter det här stora som hade hänt med valförlusten men också det stöka som hände när Mona Sahlin fick avgå. Där folk var ute i media- ute och angrepp varandra, så mm. vi hade en ganska knepig situation. Och, och det jag sa då att jag, jag är beredd att ta ett, någon form av ansvar. Mm. Jag, jag har varit med ganska länge och jag, jag vill framåt. Mm. Och Jag tror att det går att vända den här utvecklingen och så. Så att Det var det jag sa. Mm. Ja, för Du skrev uh, något ja. Facebookinlägg där också. Ja. Där du. Ja. Och många frågade om jag var kandidat. Ja. Men jag sa, för mig är det inte primärt mig det handlar om. Det handlar om vad behöver Socialdemokraterna just nu. Uh, mm. Och Då kan jag kanske vara en liten kugge i hjulet. Och, mm. och sen, sen fick jag ansvar för Utbildningsfrågor och sånt där. Och det var det jag fokuserade på sen efter det när ja. Håkan Juholt valdes. Just det. Men, men... Och sen efter det, efter att Håkan Juholt hade avgått då och det här nästan traumatiska som hände. Men som sen då ledde fram kanske till någonting som ni uppfattar som positivt med Stefan Löfven mm. som ledare. Så blev du gruppledare mm. som du är idag. Man kan nästan se det som att ni har någon typ av delat ledarskap idag. Du finns i riksdagen som ledare och Stefan Löfven utanför. Är det en korrekt beskrivning att det finns någon typ av liksom delat ledarskap? Nej, Nej. Eh, vi har ett ledarskap ja. och det är Stefan Löfven. Ja. Han är ja, men vi, vi har inte haft den traditionen i socialdemokratin, jag tror inte vi vill ha det heller. Därför mm. det, vi tror att det är bra att vara tydlig med vem som har ansvaret och vem som bestämmer. Mm. Och det är Stefan Löfven som är partiordförande. Sen har jag fått ansvaret att vara gruppledare och eftersom han inte sitter i riksdagen, mm. får jag ta partiledardebatterna där. Mm. Det är en spännande roll, det är ett viktigt ansvar för mig och försöker jobba med den socialdemokratiska riksdagsgruppen för att få så mycket utfall som möjligt i mm. riksdagsarbetet. Men, men det är Stefan Löfven som är partiordförande. Sen har han på egen hand format en, en, en kvartett, eller vad man ja. ska säga, som, som där vi har ett ett väldigt bra samarbete där Stefan Löfven, Karin Jämtin som partisekreterare, mm. Magdalena Andersson och jag mm. ingår som en politisk ledningsgrupp mm. um, som han har kring sig. Och då mm. pratar vi igenom, inte dagspolitik, vad som händer den här veckan, utan vad händer med ett halvår? Mm. Vad står vi inför? Vart är vi på väg? De här strategiska vägvalen som också hjälper oss att faktiskt ligga ett steg före, så att mm. vi förbereder oss bra, att vi ligger i takt och att vi drar åt samma håll. Och mm. det, det gör att när Stefan säger någonting så vet vi det i riksdagshuset, vi har koll på det så mm. att det inte far iväg. När partisekreteraren säger någonting så vet vi det i riksdagen, så att det hänger ihop på den ekonomiska politiska de har en väldigt viktig roll i att liksom ha koll på ekonomin och våra löften, att de hänger ihop och sådär. Mm. Och det har funkat väldigt bra. Jag tror att Stefan känner själv det, att det här var en form som han gillade och det är ett mm. ledarskap som jag som jag uppskattar. Mm. för då då är det fler som är, bär eh, hans mm. också, idé om var frisk mm. någonstans. Det är intressant, för det är ju verkligen nästan tillbaka till de allra första rötterna när socialdemokratin en gång i tiden hade ett kollektivistiskt ledarskap. Det var sju personer som fanns i en, en ledning tillsammans innan man sen fick Hjalmar Branting. Men, ja, men, ja. Nej, men, hej, nej, det tror jag inte. För Stefan <laughs> är fortfarande partiordförande så att det är han som har format det här. Ja. Och, och sen har vi det större verkställande utskottet mm. som fortfarande har en väldigt viktig roll för att ta alla strategiska beslut om, mm. är vi på väg åt det här inte. Men det är ju ganska mycket som måste stämmas mm. av, där man måste också dra åt samma håll. Och ibland har det ju varit så, bilden av mm. socialdemokratin, att vi har dragit åt lite olika mm. håll och, och haft olika interna liksom bekymmer. Och det tycker jag vi har haft väldigt lite av de senaste mm. två åren. Och mm. Kanske har det bidragit till att mm. vi har pratat mer strategiskt med varandra hela tiden så att folk har varit informerade mm. och att vi har kunnat bolla även svåra frågor innan de har kommit upp. Mm. Och då finns det mycket större chans mm. att lösa dem. Så jag tycker det är och ett och smart ledarskap. Ja, och sen också, är ni, det är flera ansikten för partiet utåt sett. Mm. Så tror jag att väljarna i alla fall mm. kanske uppfattar mm. det. Eh, jag tänkte fråga dig att om du skulle bli hamna i regeringsställning. Du kanske till och med blev statsminister. <kört> vad skulle vara den första reformen som du skulle genomföra? Det första är att vi får Stefan Löfven som statsminister mm, efter hans val. Det är en ganska viktig fråga. om du i alla fall har, har, fråga, har, har, till... har stor... Strunta i om du blir, blir statsminister eller ej. Utan vad du skulle vara din första reform som du skulle vilja... Nej, Stefan Löfven har varit väldigt tydlig med det, att hans mm. första reform kommer att handla om ungdomsarbetslösheten. Mm. Därför att eh, det är kanske vår tids största gissel, att så många unga människor hamnar väldigt långt bort. Mm. Och, eh, de här unga människorna som har gått kanske 6, 7, 9 1 månader av arbetslöshet, de tappar snabbt självförtroendet, de hamnar i destruktiva beteenden, de vet inte hur de kommer tillbaka. Så, och av forskningen vet vi att när ett samhälle har, har fått en stor grupp unga människor som hamnar vid sidan av, mm då tappar de här ofta framtidstro och det är bland mm. det farligaste ett samhälle kan göra. Så att mm. Vi har redan sagt att det viktigaste vi vill ta tag i, det är att se till att de här unga människorna får komma tillbaka, att man tar bort långtidsarbetslösheten bland unga människor mm. genom att erbjuda dem antingen praktik, jobb eller utbildning beroende på deras bakgrund och vad de har, mm. för att de ska komma in i... Så det är den viktigaste frågan mm. och det handlar om jobben. Mm. Så det är jobben och skolan som kommer vara våra prioriteringar, hur du än frågar. Mm. Därför att vi tror att det är viktigt att politiken inte var en, ska jag säga, har du varit inne på Max någon gång, restaurang. om mm. man beställer en meny där, mm. då finns det de som går in och säger en Max meny, extra allt. Mm. Jag tror inte man vinner så mycket respekt som politiker för det, jag tror mm. inte man styr tillräckligt mycket, man måste bestämma sig för vad som är viktigast, och då är det jobben och skolan. Mm. Så det skulle vara det absolut första. Mm. Eh, om du då i alla fall var i eh, position att du fick styra över regeringssammansättningen, alltså ministersammansättningen, och då är du ju statsminister. Eh, vem från motståndarlaget, om du var tvungen att välja en person, skulle du ta in i regeringen? För det första är Stefan Löfven som statsminister. <laughs> ja, det, det som vet redan. Men om det du nu får leka konstant. med tanken. Men, men, ja. men, nej, men, nej, nej. Jag vet inte. Alltså, vad sa du? Hur var frågan? Då? Du ska välja en person ur, från motståndarsidan mm. eh, som du skulle vilja ta in i din regering. Jag tror, för Först när man talar om regeringsfrågan, så... Det viktigaste att fundera över, väljarna måste få säga sitt. Och det mm. har varit lite, lite diskussion om det. För jag tror att efter nästa val så kan vi ha olika resultat. Ett mm. resultat kan vara väldigt tydligt. Det är liksom Stefan Löfven blir statsminister, det finns en tydlig majoritet och, och det är enkelt att bilda regering. Mm. Eller så kan det bli ett ganska oklart parlamentariskt läge. Mm. Och det är utifrån den situationen måste man måste titta mm. på, vilka ska sitta i regering, kommer, hur vill man samarbeta och hur bygger man ett, ett starkare parlamentariskt mm. grepp och så. Så jag tycker det är lite så där... Jag tycker den frågan blir alldeles för liksom, spekulativ. Mm. Men, men om du frågar mig istället, spälla, ja. så här, finns det personer <laughs> ja. på andra sidan som har <laughs> någonting spännande? Ja. Men det är klart att mm. det finns jättemånga ja, människor, du? även mm. i andra partier, som har kloka tankar och idéer. Alltså, mm. jag, brukar, jag har fått frågan förut, Birgitta Olssons hela jämställdhetsengagemang. Det är bra. Jag var ordförande mm. i SSU när hon var ordförande för LUF. Vi drev feministfrågan. Från olika utgångspunkter men på många sätt så, så möttes vi i vår analys att det mm. behövdes en, en bättre föräldraförsäkring som faktiskt såg till att man delade det mer jämlikt, i uttaget, mm. att, att löneskillnader är någonting väldigt omodernt men det har hänt lite för lite i Sverige. Mm. Jag eh, hoppas att eh, hon fortfarande tycker att vårdnadsbidraget är något som, är, som borde avskaffas om, om Kristdemokraterna mm. bara inte fick votera, liksom stoppa det. Så det finns ju personer på, på andra sidan som är kloka och som, mm. har, som har bra idéer. Mm. Men, eh, I vissa frågor, men, men jag tycker det är alldeles för spekulativt att fundera mm. på vilka som ska sitta i regeringen. Frågan handlar mer om vilka personer mm. är eller vilken person ser du mm. som någon du gärna mm. skulle ja, vilja samarbeta ja, med? Ja, men bra. Exempel. Eh, en annan fråga då, som kanske är, är lättare att svara på förhoppningsvis, om du har några sådana. Det, det är vem som är din politiska förebild? Mm. och Det är alltid svårt, vid vilken nivå ska man lägga sig på? Um, um, i, ja, jag tycker det är svårt, för man har sådana här megaförebilder mm. som man inte ens kan jämföra sig med. Men om man tittar på stora ledare, så vi har haft en tid här nu att tala mycket Nelson Mandela, han är fortfarande mm. en av dem största ledarna tror jag som under min livstid har levat mm. eh, lyckades välta hela apartheidsystemet som nästan var omöjligt att välta mm. och dessutom efter det lyckades med försoningsprocessen. Det är klart mm. att det är ett ledarskap som ja, få människor som går på den här jorden kan klara av. Mm. Så det är klart. men Sen finns det också ledarskap i helt andra bemärkelser. Mm. Liksom, eh, jag, jag, jag tycker min mamma som är så rätt och rak och tydlig och, och vågar säga vad hon tycker i alla sammanhang. Och mm. Det är en typ av ledarskap mm. som jag jag, jag, jag är ganska samarbetsinriktad. Jag mm. gillar att lyssna på människor. och så där, medan Hon är mycket mer direkt, men det finns någonting i det direkta som också är, är viktigt mm. i en demokrati. så Man kan ju vara, liksom, man kan fundera på vad man själv behöver utveckla vad man behöver utvecklas i mm. sin roll som ledare. Men, men, mm. eh, men jag går inte att och ha har idoler Nej. i största allmänhet. för Det blir lätt lite plattityder av mm. det. Tycker jag. Men, men då för att knyta an till din mamma, där, då för tolkar jag dig som att att du är kanske då mindre direkt och mera då kanske Försöker hitta lösningar. Och, mm, och och, jag, ja, mm. jag är ganska känslosam faktiskt. Jag brukar mm. ha väldigt koll på hur människor egentligen känner och tycker mm. när man får resonemang. Och, mm. så och, eh, och jag försöker jag, är väldigt, jag tror att jag är ganska duktig på att entusiasmera folk och få folk att tycka liksom att det där var en bra idé och sådär. Men mm. idén får gärna anpassas så att folk är med på den. Eh, mm. och så, så att alla känner att de är en del av den idén. och så. Sånt ledarskap har jag. Men det kan ju också... Det kan ju ibland vara så att man, man känner själv, jag kanske skulle vara ännu tydligare i den där diskussionen så folk mm. verkligen förstod att jag inte tyckte det där var helt mm. rätt. Och så. Mm. så att, det kan man behöva utveckla. Men är du konflikträdd? Nej, alltså, det är ju icke-konstigt. Mm. Nej, jag är inte konflikträdd. Jag har lärt mig att man behöver ta konflikter ibland. Och mm. ha, varit i många sammanhang där det har blivit konflikt. Men mm. däremot så tror jag fortfarande att det är bäst att undvika konflikter ja. om man kan. Och jag tror att eh, ofta så går det om man är lyhörd och verkligen förstår vad folk egentligen tycker och tänker, vad som är viktigt för dem. Mm. Så det är det också, om man är tillräckligt lyhörd då så kanske man kan få in den tanken i sin idé där man vill gå framåt. Och det, det försöker jag utveckla. Mm. För det tror jag blir mycket starkare om man kan hitta gemensamma nämnare som gör att man drar åt samma håll. Um, jag tänkte på, för du, du var ju SSU-ordförande och sen var det Innan det så jobbade du också som, som politisk sakkunnig åt Tage G. Peterson mm. och åt Göran Persson. Mm. Eh, har du haft ett vanligt jobb? någon gång? Du har en högskoleexamen. Mm. Mm. Men har du arbetat eh, civilt någon gång? Nej, jag, jag kommer ut från universitetet. så... Jag var inte ens riktigt färdigt så fick jag jobb i regeringskansliet. Men jag har ju haft jobb som alla andra på, på somrarna. Och bygg, liksom i Monteringsbranschen, mm. flyttgubbe, affär och allting sånt där. Men uh -huh. när jag hade min akademiska utbildning så kom jag in i regeringskansliet efteråt. Mm. Så att, det är där jag har haft mm. både i försvarsdepartementet och sen på statsrådsberedningen. Mm. Men ser du det som ett problem att du inte har haft en mer civil karriär bakom dig? Nej, att du är det som många kallar för en politisk broiler? Det får, det får jag Men jag känner att jag har lärt mig väldigt mycket både i min akademiska utbildning om ekonomi mm. och samhälle. Mm. Och det är inte en helt dålig förvaltningslinje. Det är ingen dålig skola för den som vill hålla på med hur ekonomi och samhälle utvecklas. Mm. Det, det är en akademisk Absolut. utbildning som passar mm. väldigt bra till det. Och det andra, är att jag har lärt mig både i form av mitt arbete på SSU där, där jag var ordförande och fick resa i landet, träffa väldigt mycket unga människor, jobba med det civila samhället, skapa förändring och mm. engageras på det sättet. Mm. Och sen är regeringskansliet, liksom lagstiftning, eh, försvarsdepartementet mm. ganska strikt och sen statsrådsberedningen, hur håller man ihop och det, Så det har varit en bra skola för mm. mig, tycker jag, politiskt. Sen, sen tror jag att de flesta som träffar mig får säga att jag är ganska nyfiken, jag är ja. ganska receptiv. Jag är, mm. Jag älskar att sätta mig in i nya saker och det är kanske är en egenskap man får av universitet att mm. lära sig liksom bearbeta kunskap och, och så mm. sätta ihop det. Men också att jag är nyfiken som person. Så att jag mm. hoppas att det kompenserar bristen på att jag inte har jobbat på alla, mm. alla ställen i, i samhället. Men det är inte så att du möts, har mötts av, av de fördomarna? Att, vad vet ja. du om arbetslöshet? Eller? Ja, ja, men, utanförskap eller Ja, ja. just det. Men mm. då, då kan man ju, jag tror att alla familjer har sina egna berättelser. Mm. Både om utanförskap, eller om arbetslöshet, eller om ställning och sånt. Så det tror jag att Då tror jag att många har fördomar om, om människor, bara för att man har en akademisk examen, och inte har mm. haft några erfarenheter av att mm. träffa människor som har haft det jobbigt eller svårt. Jag tänkte just det eh. att ha sett liksom, kanske arbetslivet utifrån som mm. arbetstagare. Och så. Nej, men mm. och, och då kanske inte Det kanske inte det heller jag har det är kanske inte de frågorna jag jobbat mest med Nej. heller. Att det är just de frågorna jag har engagerat mig i. Utbildningsfrågor, mm. skolpolitik, forskningsfrågor, näringslivsfrågor. Det är där mm. mitt största engagemang har varit. Mm. Och där tror jag att jag, mina erfarenheter har, har bidragit mm. till, till Du var ju uppenbarligen då och drev på för det här med jämställdhet när du fanns i SSU. Mm. Och den tredje pappamånaden. Mm. Eh, har du själv varit pappaledig? Mm. Ja. Eh, och delade väldigt lika med ena barnet, andra barnet blev faktiskt inte riktigt helt lika. Eh, därför att vi hade valrörelse. Mm. Eh, och, och även eh, min fru var mellan jobb och sådär. Så mm. Helt lika blev det inte med ena barnet, men andra barnet blev, ja. i alla fall var jag hemma ett halvår. så att, eh, det, det är en viktig erfarenhet tror jag, att vara hemma med barnen när de är små. Det tror jag, att jag, jag har en nära relation till mina barn och eh, vi har också var ja, kul ihop och, mm. och försöker även om... Och jag tror att det utvecklar som människa har det. Men, men sen är jag borta mycket, på kvällar, helger, alltså det är mycket resor. Så mm. Man försöker hitta sätt, andra sätt att kompensera och vara nära sina barn. och så mm. och Ibland när jag har väldigt mycket att göra så kan jag bli frånvarande, jag kan gå in i min egen tunnel. Och, mm. Inför en partiledardebatt då kan det vara några dagar när jag mm. inte riktigt lyssnar på vad alla säger för då, är, då bearbetar jag vad egentligen är som kan komma upp och, mm. och vad var det där nu då, och borde jag läsa mm. på mer om det och så. Så, att, så det är en utmaning att hålla på med så här intensiva arbeten och ha familj och, och få ihop det där. Men mm. vi, vi har väl hittat att sätt där vi klarat det ganska mm. Mm. bra. Så du tycker i alla fall att du försöker leva som du lär? Ja men, ja, men äh, ingen är perfekt. det Vi har alla mm. olika sidor också. Absolut. Eh, apropå det här med partiledardebatter, det som händer i riksdagen. Kan inte undgå att prata lite om det här med voteringen i mm. höstas när du missade den mm. och det fick ganska stora konsekvenser? Eh... Stora konsekvenser, i tidningarna möjligtvis. Ja. Ja, men, ja. Men, eh... Eh, det vill säga att du, du eh, hann inte i tid till voteringen om eh, den höjda brytpunkten. Som handlade om att regeringen skulle dra tillbaka ett förslag om höjd ja. brytpunkt, mm. som statsministern innan voteringen hade sagt att han inte skulle dra tillbaka i alla fall. Men mm. det, jag skulle ha ja. varit där, så var det. Jag var, i en, jag var på en internationell konferens som mm. Stefan Löfven hade bjudit in till med väldigt många internationella gäster. Mm. Och jag satt där och deltog i den konferensen. Ja. Inte långt i Riksdagshuset, Nej. Eh, men och missade voteringstiden. Det ska inte hända. Men hur, ja, det, hur kändes det sen efteråt? Nej, det var jättejobbigt naturligtvis. Det ska ju inte hända. Så att, men, Blev äh, det irritation i riksdagsgruppen gentemot dig? Nej, men det, det tror jag är säkert. Men sen tror jag att de allra flesta har varit med om att någon gång har man gjort ett misstag i sitt liv och mm. man förstår att det där var, det var ingenting som, som jag ville göra eller som jag tänkte göra igen. Så att, mm. äh, jag tror att vi... Jag kanske blir mer uppståndelse utanför, för vi som var mitt inne i det vet ju att det här var inte den skarpa omröstningen, den kom mm. nu, inte för inte så länge sedan. Mm. Och då vann vi den omröstningen och det var den omröstningen som liksom avgjorde frågan. Mm. Och det visste ju vi, men det visste ju inte alla utanför som kanske är, snarare följer och undrar, har vi förlorat den frågan nu? Mm. Och så så att, nej men det, var, det var jobbigt, men mm. herregud, man måste lära sig misstag och, och, liksom, och, och visa att man kan hantera situationen. Och mm. det tyckte jag jag gjorde. Mm. Över överhuvudtaget den här rollen i mm. riksdagen då som gruppledare och där du också tar då partiledardebatterna. Hur, hur känner du i den rollen? Är det, trivs du i den rollen? Tycker du det är roligt eller är det svårt och utmanande? Och... Det kan ju vara, det kan vara båda de ja. mm. <laughs> Men jag tycker det är kul med debatter. Ja. Jag, jag, och jag går igång på det ganska mycket. Jag, jag försöker vara ganska fokuserad, mm. läser på mycket innan, försöker förbereda mig ordentligt. Sen ska jag säga att det är inte bara en trevlig upplevelse för dagen dagarna innan mm. då snurrar det mycket i huvudet på en om mm. man kan må lite av anspänning lite. Man kan tycka att det är ganska jobbigt men, mm. men så är det med utmaningar i livet att man mm. måste samla ihop sig och så. Äh, jag tycker i huvudsak tycker jag det är kul men det, mm. jag skulle ju gå och säga att det hela förberedelsetiden ska, är jätterolig för mm. det, kommer en, det kommer alltid en dipp mm. någon dag innan. Mm. När man tycker att, nej men herregud, ja. hur går det här nu då? Har jag tänkt på Struntar allt? i det här nu. Ja, ja lite, så, lite ja. så. Tänk om jag blir sjuk, vad händer då? Ja, du, eh, jag tänkte fråga dig, det här med att engagera sig partipolitiskt, är det någonting du skulle rekommendera en vän att göra? Eller kanske till och med dina barn? För det är ju också en diskussioner om det här med att partierna, att det är ganska trögarbetat och att det är, det är svårt att komma in och få reell påverkan och så vidare. Men skulle mm. du rekommendera ändå människor att det här? Eller ska man engagera sig på något annat sätt? Nej men verkligen. Mm. Jag, jag har lärt mig så ändligt mycket genom mitt engagemang. Och, mm. och jag tror att det finns felaktig bild. De flesta jag träffar som väljer och vill engagera sig. Mm. De, de går inte med för att de ska sitta i riksdagen. Eller de går inte med för att de liksom tror att de bara genom att gå med får bestämma allting själva. Men de vill känna en roll. Mm. Och rätt hanterat kan man genom att gå med i ett parti, få vara med och diskutera en viktig fråga som man kanske brinner för själv, mm. få vara med och lägga in sina argument, och läsa på mer, mm. bilda sig en ny uppfattning. Så här, det här var inte så enkelt som mm. jag trodde från början, nu när jag läst på den här frågan, Åh, jag vet inte om jag hade rätt från början, det kanske är så här vi måste göra. Mm. Och så lär man känna massa människor som kan så otroligt mycket om det man är engagerad för. Mm. Kanske få nya vänner för livet i det här och säga att de som brinner för skolfrågan och som nu vill vända skolutvecklingen i Sverige, tycker att Jan Björklund kanske har mer framtiden bakom sig än framför mm. sig. Att komma med i ett parti som Socialdemokraterna som vill göra stora investeringar i skolan tror jag är en jättemöjlighet för människor som brinner för skolan. Så att mm. jag rekommenderar det för mm. unga människor att pröva att vara med i ett politiskt ungdomsbund. Mm om det är CSU eller MUF mm. eller något annat i ungdomsförbund, mm. det tror jag inte spelar så stor roll. För det som händer i ungdomsförbund, dels att man lär sig så mycket om sånt som man vanligtvis inte kommer i kontakt mm. med. Det är ju, man får lära sig om allt från patentfrågor till homoäktenskap mm. till världsfred till handelsavtal till, till sjukvårdspolitik, sånt där som så man inte lär sig i skolan kanske allting och, och det gör att man kan mer. Men också det här att man kan få testa på mm. och sen göra någonting annat mm. och få ta ansvar. Mm. För ofta i politiken när man väljer att engagera sig så kommer man på att, oj då, för att det ska mm. hända så måste jag göra något. Mm. Och då får man ta ansvar. Mm. Och det här med att ta ansvar tror jag är en det är en egenskap som Sverige och en demokrati mår bra av. Om man mm. tar ansvar i en idrottsförening, ett politiskt parti eller var som helst. Mm. Människor som tar ansvar stärker demokratin. Det är jag helt övertygad om. Men äh, Finns det några bekymmer med hur, hur just partipolitiken fungerar? Alltså för att det är mm. ändå så att ja, människor ja. inte spontant löser medlemskap och känner att åh, det här var något för mig. Ja, men, ja, men verkligen. Ja. Jag, jag säger att du frågar mig, skulle jag rekommendera? Mm. Jo, ja, men, ja. Absolut. men, vad är, att, vad men är... det man kan, kan drabbas av det är att partierna ofta på sina håll mm. har en väldigt gammal struktur, att mm. det är gamla medlemmar. Och kommer man som ung mm. till fel ställe, då mm. kan man ju hamna väldigt snett. Där mm. man kommer i ett sammanhang där man inte känner att någon är engagerad i det man själv brinner för och så. Mm. Och det är en stor utmaning för, där vårt parti jobbar väldigt mycket med att liksom hitta folk som är intresserade av skolfrågor eller miljöfrågor, kan hitta egna arenor där man också kan utvecklas och träffas i helt andra former. Att man inte måste bara ha alla möten på på, på helger och så, utan man mm. kanske kan hitta kvällstid där man äter ihop och mm. diskuterar viktiga frågor. och Så, där. så att, Vi försöker hitta olika modeller mm. för det. men Jag ska inte säga att det är, det är enkelt, mm. det är det inte. Men, men, men. Och för tidsfrågan är mm. en ny, mm. ny... Alla människor har ju inte tid mm. att lägga så mycket tid på politik som jag gör. Och det mm. fattar ju jag. Mm. Men det måste ju vara tillåtet för dem att när de väl brinner för något mm komma till oss och säga jag är engagerad nu i skolfrågan. Kan jag hjälpa till? Mm. Och då måste det gå snabbt för dem mm. att kunna växla in och få komma med sina synpunkter men också hjälpa till och göra jobb. Mm. För människor idag är ju eh, förhållandevis individualistiska. och man vill liksom, jag som individ vill, vill kunna påverka här och nu. Precis det du säger, att om man kommer och knackar på dörren. Men hur ser du på det just det här att det är en organisation som ska fungera och som fungerar på ett vis som den alltid har gjort och samtidigt då individerna här som vill kunna liksom påverka direkt? Mm. Ja, demokrati är lite trögt, mm. så är det. Och det är själva poängen med demokrati, mm. så att man faktiskt tänker till innan man fattar mm. beslut och mm. låter alla röster komma till tals innan man fattar beslut. Så det, är ju, det är ju faktiskt en av klorna med demokrati, att det ska fungera på det sättet. Men mm. Sen är det lite grann, ja, min bild är, även om människor känner att de jag skulle beskriva det så att fler människor som engagerar sig i politiken nu, kanske faktiskt vill vara med och hjälpa till. Mm. Förr i tiden kanske man gick med bara för att man var mm. ett visst Just parti. Mm. Nu vill man gå med för att man på något sätt vill påverka, göra skillnad, mm. eh, lämna ett intryck. Men Många av de som går med inser att de har någon grej som de brinner för. Mm. Men de är ganska ja, de som är jätteduktiga tycker jag ödmjuka och säger att jag kan inte allt om det här, mm. men jag har det här engagemanget. Så att min poäng är att i politiken kan man lära sig väldigt mycket mm. också. så att Det är inte bara det här att få vara med och fatta ett formellt beslut. Mm. För det är så mycket jag har lärt mig. Mm. Att besluten är en mm. sak i ett parti, mm. men det är diskussionen innan beslutet som är det viktigaste. Mm. För har vi haft en bra diskussion, och och alla är överens om att det är hitåt vi ska. Då spelar det inte så stor roll mm. vilket beslut vi fattar. För då är... Men det är när den här diskussionen formas, det är när, mm. när man samlar in idéer. Det är då det är viktigt att vara med i politik. Mm. Sen måste några fatta beslut mm. och då gör man på några medlemsmöte någonstans. Mm. Och då är det voteringar och mm. sånt där. Men jag uppfattar att människor är mindre intresserade av de här voteringarna. Mm. De är och mer jag... intresserade det är som... av det andra. Ja. Och det är ju faktiskt ganska intressant ja, utveckling. Absolut. Nej, men det jag också tänker på är just det här med personvalsreformen och då kommer vi in lite på den roll du har i riksdagen som gruppledare som ju handlar om att hålla samman den här gruppen. Och en del har ju vittnat om som har kommit in på personligt mandat, blivit inkryssade, att det ändå kan vara svårt då, att få ja, ta personligt utrymme när man då har kommit in i riksdagen, för man måste förhålla sig till gruppen. Vad tänker du om det som gruppledare? Får de här enskilda ledamöterna i er riksdagsgrupp, får de göra lite som de vill, eller måste de hålla sig? Är det en stark partipiska som du håller i? Uh, jag fick en piska av, av några vänner när jag fick den <laughs> okay. i uppdrag. Jag har inte använt det ridpiska. <laughs> jag har faktiskt valt att inte använda den. Uh, Chief whip, som det heter på en del andra ja. språk. Nej ja. men uh, så här, uh, jag tycker svensk demokrati är ju en parlamentarisk demokrati där partierna är väldigt viktiga. Mm och där människor i första hand röstar på partier och mm. partilistor. Och, och man vet kanske inte alltid vad varje enskild kandidat har uppfattningar i alla frågor, men man vet ungefär vad partierna mm. står för. Så jag tycker den här parlamentariska demokratin och partivalen är ganska är viktiga. För jag, jag skulle aldrig få för mig att tro att folk har röstat de som har kryssat mitt namn har bara kryssat mitt namn för att det är Mikael Damberg. Jag tror mm. att de tyckte att jag kanske var en bra företrädare för Socialdemokraterna. Mm. Mm. Och det, det är lite skillnad så man, man måste ändå se det. Men givet det, de som har blivit personkryssade är ofta personer som har haft väldigt engagemang i någon fråga. Mm. Som har gjort skillnad på något sätt. Mm. Antingen i föreningslivet eller gentemot näringslivet. Mm. Sven-Erik till exempel, mm. är från Norrbotten som har liksom, blev Årets svensk. Ja. Och är, liksom, fick inte en massa företagsetableringar och sådär. Mm. Eh, näringslivspatos och sådär. Mm. Han fick ju det för den personlighet mm. han är. Och idag så, så, så är det så att han ingår, han får inte rösta annorlunda än den socialdemokratiska riksdagsgruppen. När mm. partiet har gjort en överenskommelse med ett annat parti, då håller Socialdemokraterna en överenskommelse. Mm. För det, det är en del av att vara ett stort parti att man mm. kan lita på att det Socialdemokraterna tycker, det tycker och röstar Socialdemokraternas ledamöter för. Mm. Däremot så kan man hitta roller. Han är idag en av de regionalpolitiska talespersonerna för Socialdemokraterna. För just hur får vi igång tillväxtpolitik mm. i hela landet? Varför ser vi inte de tillväxtmöjligheter som finns runt om i Sverige? Inte minst nu när Centerpartiet har sådana problem så, så är det många som tittar på Socialdemokraterna som ett mm. alternativ för en regional utveckling i hela landet. Och då har vi lyckats hitta en roll för honom där han kan bygga vidare på sin profil. Så mm. För oss är det ju bäst om man kan hitta en sån win-win situation. Men det är inte alltid möjligt och, och då kan det ibland krocka. Mm. Det är ju inte så att 112 socialdemokratiska riksdagsledamöter tycker lika i mm. alla frågor hela tiden. Nej. Det vore ju jättekonstigt. Men då har vi interna regler som säger att då fattar vi beslut. Mm. Eh, och majoritetsbeslutet gäller. Mm. Eh, och det köper vi eh, vanligtvis om mm. det inte är något väldigt exceptionellt. Mm. Och då kan någon, om det vara en moralisk fråga som är väldigt känslig för någon så kan man få, få avstå kanske okay. eller rösta mot. Men det, det ja. är sällan. Därför vi har regler mm. som innebär att vi, vi försöker uppträda som ett parti, ja. inte som 112 individer. Men jag, då förstår jag det som att du är lite sådär svalt entusiastisk till inställd till personval? Nej jag tror att det kan vara ett sätt att engagera men man måste mm. ha, man, om man blir personvald så tror jag man ändå måste också gentemot de man, man eh, eh, företräder vara tydlig med att man, är, man kandiderar för ett parti. Mm. Och, så man inte lurar sina väljare och tror att jag kommer kunna göra exakt hur jag vill. Mm. Det tror inte jag kommer gå. Men Nej. jag tror att många väljare skulle vid sidan, man kanske tycker att ja, socialdemokraten under Stefan Löfven är väldigt intressant. Mm. Det är liksom en samarbetsinriktad socialdemokrati, mycket näringslivsfokus. Mm. Men, men jag skulle vilja rösta extra mycket på den där personen, mm. för den verkar pigg och så. Det tror jag är bra att skapa en, en länk mellan väljare och, och partier som, mm. är, som är bra. Mm. Men däremot så om det blir så att alla skulle ja, men, Eftersom vi har personval ska alla få rösta som de vill i mm. riksdagen. Mm. Ja, men då får man nog räkna med att partierna blir mycket svagare. Mm. Att Socialdemokraterna skulle bli svagare mm. som parti i riksdagen. Mm. Och det tror jag inte att väljarna som röstar på Socialdemokraterna skulle vilja. Nej. Du, jag tänkte, uh, I inledningen här av vårt samtal så nämnde du att, att de frågor som du tyckte var mest väsentliga att ta tag i och det var skolan. Men det var också det här med som du beskrev det som att samhället håller på att sig isär. Mm. Kan du utveckla det lite mer? Vad, vad är det det handlar om? Och vad, vad tänker du att man ska göra för att motverka det? Jag tror att det är en känsla som många har någonstans i magen. Eh, och den kan bero, det kan vara väldigt många olika saker, men jag skulle beskriva det som kanske att Sverige håller på att bli lite kallare, att det blir lite mer av armbågar. Eh, lite mindre av samarbete, ta varandra i hand, hur hjälps vi åt? Eh, och att det blir lite tuffar mot de som råkar hamna vid sidan av. Mm. De får sig lite själv och att mm. det är deras eget ansvar. Att det, det håller på att bli en sån samhällsdebatt som, som jag tror inte riktigt många människor känner igen. För det är liksom inte riktigt Sverige. Mm. Om man tänker vad, vad skiljer Sverige från andra länder. Vad, mm. vad, och då tror jag en av framgångsfaktorerna, vad var det som gjorde oss unik? Det är att vi har haft ett samhälle där vi har försökt hålla ihop och vi har haft liksom gemensamma tag framåt. Mm. Sen har man haft måste man jobba och göra rätt för sig, mm. det är viktigt. Men det, det, är liksom, det ska ändå vara schyssta villkor, mm. även de som har det tufft ska behandlas med respekt. Och där, Det tycker jag håller på att bryta sönder lite grann. Och mm. Man kan se det i offentlig sektor idag, där många mm. känner att offentlig sektor finansieras gemensamt av skattepengar. Och mm. när vi börjar få rapporter om att sjukvården har väldigt stora problem, mm. att vi till och med på ett område som Sverige varit bäst på när det gäller förlossningsvård. Mm. Vi har haft minst antal liksom, dödsfall och svåra liksom, komplikationer utifrån födslar i hela världen. Mm. Något som jag varit väldigt stolta över. Och nu säger Socialstyrelsen att vi kanske haft åtta dödsfall på grund av stress och mm. att organisationen inte har funkat, det har inte funnits resurser. Jag tror inte svenska folket tycker det där. Oj, håller mm. vi på att ändra karaktär? Är vi på väg in i någonting annat nu? Bara för att ta ett sånt mm. exempel. Mm. Jag, tycker, jag tror det där Men, skär lite mm. i Men vad är, hjärtat. Men vad är det du tänker, eller, eller ni då, som Socialdemokraterna ser att man ska göra åt det här då, som ni uppfattar mm. som ett problem? Man kan vinkla det på massa olika sätt. Mm. Det första är att eh, det, det handlar om en, ett vägval i värderingar som man måste göra. Och där, mm. där jag tror att samarbete, som vi försöker lansera istället för det här, bara det här blockpolitik där vi ska slå varandra i huvudet med mm. argument att faktiskt Sverige är ett litet land som tjänar på samarbete. Bygger, om, vi, om vi skulle bestämma oss för att vi samarbetar för att mm. nå framgång tillsammans, mm. så är det en annan idé än att bara liksom konkurrera och slå ut någon. Mm. Det andra är ju att, att man måste bestämma sig, för att vi kan inte bara fortsätta sänka skatter nu. Det går mm. inte, då kommer vi inte klara de välfärdsutmaningar vi står inför. Vi är till och med tydliga med att ett antal skattesänkningar som den här regeringen har gjort, mm. tar vi tillbaka för att investera i skolan, mm. för att investera i Eh, ungdomars utbildningsmöjligheter för att investera i, i en bättre jobbpolitik till exempel. Mm. Det är vägvalet står svenska folket för lite grann tror jag. att eh, Vart ska vi nu då? Mm. Nu har vi testat det här i åtta år, ska vi fortsätta enligt samma linje mm. så tror jag att vi får mycket hårdare och kallare samhälle. Jag är inte säker på att svenska folket vill ha det. Mm. Men då, då, jag tänker samtidigt har ju varit den här diskussionen om med, med jobbskatteavdrag där ni ändå accepterar det och ni tänker inte riva upp det. Mm. Hur ser du på den kritiken? För blir, inte det ändå, ligger det inte någonting i det att, det, att det blir lite motsägelsefyllt att då säga att det är fel att sänka skatten och sen att det inte då riva upp de här och göra det som ni vill då? Aha, du skatt. Men efter åtta år så tror jag att alla förstår att vi kan inte tänka bort åtta borgerliga år. Utan mm. Vi måste titta framåt. Och mm. Då väljer vi att gå till val, eller vi har i vår budget föreslagit flera skattehöjningar mm. eh, på sånt som inte har fungerat när de har sänkt skatterna och där vi kan använda de pengarna på ett smartare sätt. Det Stefan Löfven har sagt är att vi är tydliga mot väljarna och säger att det finns vissa skatter vi inte kommer pilla i. Mm. Därför att folk måste känna långsiktighet till exempel vanliga inkomstskatter för vanliga inkomsttagare. Mm. De rör vi inte. Vi kommer inte återinföra fastighetsskatten som de borgerliga ofta försöker skrämmas med. Nej, det är ingen skatt vi kommer att pilla i. Däremot så finns det andra skatter, restaurangmomsen till exempel, som vi säger, låt oss ta de pengarna, det får kanske bli lite dyrare att gå på krogen, men då tar vi de miljarderna och investerar dem i skolan. Det tycker vi är en bättre investering. Men långsiktigt kommer svensk eh, liksom välfärd att mm. vara beroende av hur många som jobbar. Så att våra investeringar i fler jobb är mm. det som är absolut viktigast för att klara det här framöver. Mm. Eh, jag tänkte fråga dig, eh, jag vet att du kanske inte kommer vilja svara på den frågan. Men jag vill ställa den i alla fall. Vem du tror vinner valet? Ja, jag tror att Socialdemokraterna har alla chanser att vinna valet. Okay. Så är ja. det. Mm. Däremot så är vi inte så kaxiga så vi tar ut någon valseger ja, mm. är det. Vi, vi, har mm. ett, vi har ett bra läge. Mm. Men, och det är våra frågor jobben och skolan som dominerar samhällsdebatten. Mm. Sjukvården är på väg upp som viktig fråga, det har vi mm. ingenting emot. Mm. Och så. För Då blir det en diskussion som handlar om jobben, om skolan och om välfärden. Mm. Och Det är en dagordning som verkar stämma överens med våra prioriteringar och där människor känner ett stort förtroende till oss. Men när du säger att vi vinner valet, vilka är, är vi då? Socialdemokraterna. Mm. Men eh, några mer kanske ni behöver ha till? Ja, men, Stöd. Jo men det kan, mm. det kan mycket väl vara så att mm. vi inte får egen majoritet. Det kan ju faktiskt vara så. Det är så att det är troligt. Men det viktigaste att se är om, om Socialdemokraterna gör ett bra val. För det är, det, det är vår ambition att göra ett bra val. Och sen mm. får vi titta på hur, hur har svenska folket röstat i övrigt. Mm. Och då får man diskutera utifrån det läget mm. vilka man kan behöva samarbeta med. Mm. Och där vi gör till skillnad från de borgerliga så säger vi att i ett oklart parlamentariskt läge så är vi också beredda att samarbeta över blockgränsen mm. om det behövs. Men det, det, det här som ni då har, har uttalat och som ni skrev en debattartikel mm. och som blev lite diskussioner kring. Mm. Uh, har ni fått till stånd några, några diskussioner eller är det helt låst? Nej, men vi, vi, vi räknade inte med att Nej. borgerliga partier, nu när de sitter i regeringen, ska resa sig upp och räcka upp handen och säga att ja, vi vill att lämna de borgerliga med, regeringen. I korridorerna och, så. sådär lite kanske? Nej men ja, mm. titta på hur människor diskuterar idag och vilka frågor som partierna väljer att lyfta fram. Så finns det ju många frågor som förenar oss åt mm. i Sveriges riksdag. Frågor som borde kunna genomföras, men där mm. blockpolitiken hindrar det. Andra sjuklöneveckan som mm. handlar om att företagen ska få minskad risk och mm. kostnad för att anställa till exempel. Mm. Där finns det idag en majoritet i Sveriges riksdag. Det bromsas av att Moderaterna inte vill och att blockpolitiken låser det. Mm. Vi har diskussioner om höjda tak i försäkringssystemen. Mm. Där jag vet att flera av de borgerliga partierna tycker att det borde rimligt för att tjänstemannagrupper också mm. ska få ut ersättning om mm. de blir arbetslösa. Det finns en majoritet för det i Sveriges mm. riksdag. Så det finns ju många frågor som idag, idag skulle ha en majoritet mm. Om man inte låste in sig i varsitt hörn och bara kastade mm. saker på varandra och tjabbade i politiken. Mm. Så du är hoppfull inför framtiden? Jag är hoppfull, ja. det är det. Jättetack Mikael för att du ville samtala med mig. Tack ska du ha.